plunder, we rifle and loot. Drink up, me hearty, show-ho. We kidnap and ravage and don't give a hoot. Drink up, me hearty, show-ho. Kill it! Kill it! Kill it, Falcon Punch! He was so scared that he lost all his wool. Yeah. I scared the wool out of him. Yes, yeah, whatever. They folks stabbed and scared the wool out of him. Right there! Ända! Levi, lyckas med. Ända skulle du sagt. Shit! A spy check! Spy check? Oh, come on. Spy check! Spy. Hade Vad Stein skoj. där också, ne? Ja, man tar Stein där, men det är äkta. Here's a very Stein där. What? Du känner mig Väck vi som... Varsågod. Åh, shit! Ett år jag brukar på... Ett år brukar flintlock pistol. Är out of training. Åh! Åh! Nej, Levi! Ah! You're making! Nej! And that is... Yeah, give that man a sword. Jag vill bara halsla i vätt. Shiver my timbers! Jag måste gå igen, tinsen där. Stackars gott är det. Yo, Ikke ho, röra ho, Edge. ho, Edge ho. omringa av ull för en grund. Jag måste säga att Lev så skrev det faktiskt make more awesome. Det är där smärt. Smug face. Vad är det? Family. Alright. Yeah. You're part of the crew now. Yeah. Welcome aboard! Inte känn på att... Ja. Det är min sång. Det är bara jag som kan. Ja, pappa. Tugga Sorry! Den... No, man, bara står i pansy bed, va? Jag vill så i Sanchi Joorney. Vet jag vad säga. Inte bättre. Morning, son. Glamour. Ja! Hej! Men då är det alltid, jag går in med. Och så säger bara han. It's best if you don't know. It's better if you don't know. Bam, man! How did you do that? Oh nej. Creepers. The creeper vacation! Okay. Vacation on no. Vacation on no. Jag är redan drucknad. Oh shit! Kan man kunna knacka med det? Jag tar inte rätt för mig. Jag får inte charity. Oh shit! Jag sitter där. Hickar gör det som en captain. My captain. Never like a boss, so like a captain. Like a captain! Like a captain! Like a captain! Like a captain! Like a mouse! Like a Go captain. away, you slimy... Oh shit. Det är inte snöjt till att det är att släppa av i tinsen som man finns inte vid snöjt. Oh, okay. Att det är anti-snow utan det. Ja. Kom här! Kom här! Stannar inte? Vilka... Åh! Oh. Ja, Det är så imorgon, jag ska vara hjärt. Nu ska vi gå om det för hjärtna. Okej, men det... Man sparar så inte efter skallspanna. Ja. That's a plank, this is not a toy. The plank isn't a toy! Get out of there! Don't you touch that! Don't you touch that! Don't you touch that! I told you don't touch that. I told you not to touch that! Okay. Don't you touch that! Dun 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 dun. Nej, Emil! Okej. Ooh, yeah. Hard. Okej, vi Det kommer var va? först. Okej, vi kommer Jag nu. dricker svör. Okej. Kom, Jag fick dricker med. svör extra. Okej, jag kan göra där. Ötterna. Jag ger alla kören här svör på ja. Ja, okej. Det där är så jävla beginner pack. Är så jävla pirate Beginner pack! Ja, jag ska göra en pirate beginner pack. Okej. Jag skulle inte konsola I'm the svör.
Jag vill lycka gärna klart. Ska jag tänka på nytt? Esbern, Jag beginner pack, tänker på vad träsvör, det en är. träspätje och en polkaskicka. Jag tänker på alla då. Esbern, Den Esbern, är kul! Okej. Ja. Tror jag tänker på visst det. beginner pack, ett träsvör, en träspätje och en polkaskicka. Japp. Och så här är så går se. Det är för det. Men nej, det kan inte vara träsvärd eller så. Oj. Du datte med gäng till träste. Ah ja, det är baby pack. Ja, det är baby pack. Det är kids edition. Kids Ja. edition. Ja. Okej, det är något så jag. Ja, passar att heta. Cat Anna är orda. Spätje och skinka och svör. Titta. Ja, okej. I'm the captain, I should know. Ja, passar du till kaffen. Du gör det inte. Okej. Welcome aboard! Ja! Yarr! Yarr! Ja! Where the bother of rum, man? Luftskipet. Roar! Yeah! Okej. Yeah! No, drink up me, matey. No, hearties, yo ho. You got me hard as Yo you ho! Ja. Hvis Okej. du pre-orderar så först resten av denna mitt vi. Okej, du går och kollar ditt hjärtne. Nej, säger! Tå. Jag glömde eitt, Simum. I don't give a damn, Ja, jag ska men- slå och säga nu. Och ein, Simum. Och jag tar vi nästa fan i hålan då. Så, ein, Simum, ein. Åh. Tuccio. Okej. Så nice att jag bara. Jag ska inte vi runt mer än touch. Tycker något spännande. Så är Okej, 5. Yes. 5 par. Jag ska snäva också, det är faktiskt okej. Då blev en promoted till att kunna få en ny Joorney nu. Ett, 2, 3, 4, 5. Det var faktiskt parstra av Ja, men alla andra 6 men det är ju. Men du visste vi det bara glömt det. Ja. Promoted. What? Esbern, du är en boa, right? Yes. Okej, jag öppnar på där. Hade var jakskast, Levi. Ja. Ja, då är jag det. Jag bara ser det kvar jag vill så lära. Och det kvar jag för. Ja, kvar jag vill. Du brukar alltid... God igen. Ja, upp. Very aldrig. Be original. Alltså, originaliteten ligger ui där du brukar det. I didn't understand what the hell you said. Esbern. Det är att hon inte vet. Esbern. Ja? Jag bara trodde Steiner låg kört. Yes. Yes. Yes, Captain. One. Yes, Captain. Yes, Do Captain. not question the captain. Esbern, jag har bara 2 Steiner, Esbern. Ja? Jag har bara 2 Steiner. Jag har bara 2. Åh nej. Oops. Men du behöver brukar bajda till det att det är normalt att vara Steiner. Captain. Åh, snap. Ikke tar man til captain. Oh. Oh yeah. My apology, captain. Tryck upp mig här tills jag har. Så, nu får jag man. Joorney. Levi, du ska gå och pickaxe. Levi, jag har pickaxe till dig. Nei, er vi henne? Trä. Så är det. Joorney nät. Cheesy. Oh yeah. You did cheesy. Han här var faktiskt inte If I jakskast. do your Men ad. Simon han säger faktiskt akkurat lika i jakskast. Du, hinhållan. Her er en creeper. Ja, men ett köp lika. Hej. Jag vill cheap. Det slår jag bara. Shot jag bara vis nu. Men jag kan svöra. Men svöra mig. Nej. Me sword's gone. Nej, Vad ska så. vi göra i den här?
De har strävi, jag smakar strejt. Ja, jag har så mycket travi, alltså. Okej, Jag hoppas inte dodgar det, alltså. Var ska jag... Ja... Det är då ett steg. Det är verkligen ett steg. Åh nej. Nej, men jag kan få ett. Var ska jag träffa där? Det är inte så. Jag ska... Save us, Captain! Save us! Får jag slå den creeper? Han tar en släge. Men Esbern, här är en steiner till dön. Tack. Jag tar inte han runt mig. Slå han innanför, han tar en. Jag har nog spöt i han 4 för nu. Han droppar ju inte. Damn it! Dang, nabbit! Okej, let's Jo, vi har skyhålla. Vi skulle ner i hinna som vi långt börjar på. Då, jag ger vi hunden ett svör så han kan välja husköken. Hvis han inte har brukat alltså, hvis han inte klarar brukta så brukar navigator köken då. Hvis han inte klarar bruka det så klarar Anchen. Så klarar Anchen. Jag snackar om hunden förresten. Okej. Only the captain can speak to the Jag tror att navigator var den bästa swordsman ever. Att det är en öx. Nej, men det brukar bara tycka cheesy ass. Och på awkward, va? Ja? Jag får det färdigt väg. Kan jag? Sjórænara loven paragraf 22 säger att tar du höga ett trä ska du höga allt trä. Ja. Alltså. Varför? Nu det där sjórænara lever så nöjes då reglerna. You need to understand the code. Learn the code, pirate. The code. The Shut code. it, son. There you go. Yeah, I got no. Paragraph grad så vad? 22. Dåliga. Jag tror det var viktigt att räkna det. Oj. Vi må fundera sig håll där till. Ja, passar. Alltså det där som till helt och sista ner. Helt boys. Allt plala. Ja. Oh. Oh yeah. You're so unpredictable, Captain. Ah, Okay. Let the captain jet trapper. Yes. Ja. And my way. Varför lever? Damn it. Kanon. Jag får gå en sån och han har slog Captain Jack Sparrow det. Do not go Han on. finns sin egen väg. Ja, nej. You're a team, man. Irriterar! Så läs. Esbern to for Viram. Ja, inte Andreas lätt. Ja, Inte syns som Andreas. there you go. Fick något Som i Spiral. Wow, diamanter! Vad är det då? Vi säger akkurat fattar bara. Nope. Okej. Men Wow, det var inte på. Wow, kan det vara ett sånt lukten gravel Det Mike atlas för där helvete. nere. och Ska vi köra och är lava rivens. Det är nog cool. Nej. Och här är cool. I wouldn't mind for Vi kan köra trail av Santa så det inte blir vilster. Ja, massa att. Ja, det är bara 6 av det. Men jag har bruna åt som är ordentligt särstark. Som lyser sig från ödlån. Åttan malten. Ja, utan mal. To I hit a coal mine. We hit the coal mine! Här är det här med Jessica också. Så det här var inte bra jakskast, Levi. Ja, tack för det. Tack då! To I'm on a journey for coal. Så jag funn jag nära hållet. Nej. Men jag hade där bara så gravel som dott ner. Ja.
We min quest har vi funnet iron! We found Yes, iron! iron. Esbern. Att där cool sjórænarna Och tar jag gräva igen. Så fan är det här hålet. allir där cool sjórænarna hava en team song och det är okkara Åh. Nu må höra. Ska vara dot pirate och löna. Ah ja, jag drog att det så. Det var på en dag jag det. Jag ska på göra sånt till någon. Det är sånt. Awesome! Awesome! Awesome Jag sound först- guy! Awesome! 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 Ja, är från 4 iron. Ja, Jar. Jar! För att se vanliga text eller vanliga sättning. La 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 la. Jar! Det är så här piratificerat av en sättning. Ja, jag tar brukar jar som komma. Ja. Jar! Välkommen hem mamma. Jar. Gudskonker. Jar. Jar! Jar, jar. Jar! Anna för det med vår jar som får Det är bara värre. Jar! Så för att... Jag ska fortälla dig en joke. Bägaren. Jar! Jag har varit 2 tomater av vän. Jar. Okej. En tomat säger en byrjar. Jar. Nej, så kallar det. Ja, det är... Jag var trodde mother. Nej, det är Då lika får jag ro... Jar! Då får jag ro vägen. Jar! Säg den första. Jar! En bilar! Jar! Kvär! Jar! Det får jag det. Jar! Ja, det är gött. till en lista över tinkorna. Så Ja. ska se jar stand för komma i nu. Ja. Så är det som Inte kan lyssna nu. Du jag ska skriva ska ner. köpa jar mjölk, jar. Ja. Ja. Så ska vi... Iron. Mjölk, Ja. jar... Brej, jar... Jar rap. Ro. Jipp, jar, rop. Ja, ripp, jar, rop, jar... Ripp, jar, rapp, jar, rop. Nej, rip, jar rap och ro. Ja. Jar, rap och rop. Jag går Jar kommer till och Go samtala, go samtala. Det är gött.